Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var en bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen lyckades vi ta reda på att personen som stoppade poliskommissarien Gösta Söderström på Kungsgatan var en privatperson som antogs komma från mordplatsen och inte en påhittad taxichaufför. Vi funderade på om det hängde ihop med en man som sprang upp på åsen från mordplatsen. Så i denna del avslöjar vi efter över 30 år vem den personen verkligen var. Det finns nämligen en person med mörk rock, keps och handledsväska som varit aktiv i utredningen under alla år. Som många redan säkert räknat ut är det vittnet Stig Engström. Det kan komma som en chock för många andra, men vi kommer med vittnepsykologisk kunskap ge tydliga belägg för många av de detaljer som omger Stig och hans utsagor. Den andra chocken kan bli insikten om att åklagaren på presskonferensen 2020 faktiskt pekat ut den personen som såg till att polisen var först på plats vid mordplatsen cirka 9 minuter efter skotten. Eller som Hans Holmér själv uttryckte det på Åshedenbanden. Och det visste vi tidigt att Engström hade varit och stökat till bilden för oss. Eller som en diskussion rörande Stig Engström vid ett möte 22 april 86, när Stig sattes upp på den så kallade aktivitetslistan som upprättats för att man skulle hålla reda på viktiga frågor, spår och ledtrådar. Då säger Hans Holmér M. Ja, i Engströms fall är det ju inte en siffra rätt. Då tillade en av cheferna på våldsroteln. Han har ju varit där uppe. Med en syftning på Brunkebergsåsen. Med handväska också. Palmeutredningen har alltså hela tiden vetat om vad Stig gjorde och vad han var. Stig har aldrig missats, som det påstås, allt sedan någon försökt lägga skulden på en avliden Stig för dådet. Självklart dyker otroligt många frågor upp som kommer att behöva förklaras. Vi tar dem i lugn och ro i vad som kommer att bli ett längre avsnitt, eftersom det mesta är så viktigt. Vittnet Stig Engström behöver knappast presenteras eftersom han förekommit i media de senaste åren. Men Stig är den bridge-spelande reklamgubben från Täby som arbetade över sent i Skandiahuset och som när han lämnar arbetet för att åka hem hamnar mitt i själva mordhändelsen. Tyvärr går det inte att få Stigs verkliga förklaringar av händelseförloppet då han redan avlidit. Vi kommer aldrig få reda på hans verkliga sanning än det vi tar del av i hans utsagor. Samtidigt kan det ge förklaringen varför en mörkläggande utredning redan från första minuterna efter skotten i ett olöst statsministermord just pekat ut Stig som gärningsman. Stig kan inte längre försvara sig.
Han hade kanske kunnat avslöja något som Palmeutredningen inte ville skulle komma fram. Vi får se. Det finns såklart mycket olika motivbilder att reda ut, men vi börjar med det som är vittnespsykologisk kunskap i kombination med olika förhör kan bidra med. Att förstå att vittnet Stig Engström ljuger om sina förehavanden på mordkvällen har väl inte undgått någon. Det finns böcker, en serie, många olika typer av forum där det basunerats ut. Det går väldigt lätt att läsa vittnesförhören, både från Stig själv och i kombination med andra vittnen, för att förstå vad som är uppdiktat och vad som kan vara verklighet. Men att förstå att han ljuger är inte så svårt, men att förstå varför är det vi ska ta reda på. Det har självklart inte varit fokus för de som vill lägga skulden på Stig för mordet. Men ur ett vittnespsykologiskt perspektiv är det en fantastisk utveckling ni kommer att få ta del av. Vi tar det mest konkreta först. Stig lämnar alltså inga uppgifter till någon på mordplatsen, utan ringer in dagen efter. Det Stig gör innan han ringer polisen är att först kontrollera vilken utstämplingstid han hade från arbetet. I nästa förhör 10 mars 86 med Stig står det att Stig stämplat ut 23:19, men att klockan gick fel och tiden skall vara 23:20. Men vad stod det egentligen i förhöret med Roland Bergström på Skandia om Stigs tidsuppgifter? Men sedan beträffande den här tidsangivelsen. Jag ska också säga det att jag åkte alltså in till Skandia då efter att ha pratat med honom den andra gången, då jag sa att jag är klar och kan åka in. Och så åkte jag in hit och så tittade jag på tiden här och konstaterade att det var 23:19 då. Sedan ringde jag honom på nytt härifrån och gav honom tidsangivelsen. Och då sa jag det att gick du direkt ut på gatan då, stannade du inte och pratade med vakterna någonting? Nej, jag gick direkt ut. Det fann jag lite anmärkningsvärt, för att det är ganska vanligt när vi jobbar sent. Att man stannar och byter ett par ord med väktarna. Men det påstår han att han inte gjort. Därför menade han att den tidsangivelsen jag hade här var ganska säker, riktig, då. Då konstaterade vi så där att det kan ju liksom vara någon minut senare då. Så om det var 23:19 han stämplade, så var det kanske 23:20 när han var ute på gatan. Det var inte omöjligt. Men inte just så mycket mer. Förhörsledaren frågar om klockan var rätt hos er. Roland svarar att, ja, den kollade jag med fröken U då. Det var faktiskt så att klockan gick, våran klocka gick inte fel, utan vår tidapparat stod på 23:20, men vår klocka gick en minut fel, vilket jag konstaterade vid kontroll med fröken Ur. Och det var därför jag också sa 23:19 åt honom. Sedan är det tomt innan och ställde om systemet. Sammanfattas uppgifterna om vad Roland säger om tiderna, så är det en annan klocka hos Roland som gick en minut senare. Som han upptäckte i samband med att han dubbelkontrollerade uppgifterna mot fröken Ur. Det var anledningen till att Roland sa 23:19 till Stig, eftersom det var den korrekta uppgiften. En rimlig slutsats är att Stig i samband med informationen om den felaktiga klockan kom på justeringen framåt av tiden. Men den korrekta tiden är 23:19 och Stig gick alltså direkt ut från Skandia efter det. Sedan kan man verkligen fråga sig vad som stått under den text som uppenbarligen försvunnit och som har med omställning av systemet att göra. Men oavsett, är tiden alltså något som är viktigt för Stig att ta reda på innan han ringer till polisen. Stig kontaktar alltså Roland redan någon gång mellan 11:30 och 11:20 på lördag förmiddag. Normalt sett är det polisen som kontrollerar sådana uppgifter i efterhand, men Stig uppger redan ett argument att polisen och journalister ville ha det, trots att ingen visste om Stig vid denna tidpunkt. Redan här borde motiven till lögnerna ta form. Oavsett skäl är det fortfarande ett mycket avvikande beteende. Skulle det vara så att han kom ut efter mordet, som han sedan hävdar,
Varför kontrollera sin egen tid först, innan han ringer polisen? Varför skylla på polisen och journalister, som inte ens vet att Stig varit på platsen? I förhöret 11 mars 86 är det bara 23:20 som står på stämpelklockan. I förhöret 25 april 86 uppger Stig 23:20 och förhörsledaren frågar om det står just det på stämpelkortet. Stig svarar, ja det är riktigt. Men det stoppar inte där. I tingsrätten så uppger nu Stig att klockan var 23:20 men att klockan gick fel och skall alltså vara 23:21. Vi lyssnar. Enligt stämpelklockan så visade den på 23:20, men vid kontrolldagen därpå så visade det sig att efter fröken Ur så gick den 60 sekunder fel. Och det betyder att jag har stämplat ut 21. 23:21? Ja. Det finns några noteringar tidigare här om att du skulle ha stämplat ut 23:19, men rätt tid skulle vara 23:20. Men har du kollat det här? Det här har jag kollat bara för några dagar sedan. Nu blir det intressant. Det är inte bara att Stigs avvikande beteende med att kontrollera tiden innan han ringer polisen, utan han försöker hela tiden att flytta fram tiden och alltid förklara att det rörde sig om en minut senare, för klockan gick fel. Varför är det så viktigt för Stig? Vad är motivet till detta? Självklart handlar det om att han vill komma till mordplatsen efter mordet istället för före. Även advokat Liljerås har synpunkter på Stigs tidsangivelse, men det är såklart hans eget vittne, så han vill väl inte gräva allt för mycket och sänka trovärdigheten i sitt eget vittne. Märk väl att åklagaren inte heller tar upp detta när det gäller Stig. Som om de inte vill att han ska avslöja mer än nödvändigt. Kom dock ihåg att Stig även lyfter fram det en extra minut under ed i tingsrätten. Det finns ett motiv till det också. Det har med tiden för själva skotten att göra, som vi återkommer till i ett senare avsnitt. Ur ett vittnes psykologisk perspektiv finns det oändligt mycket tydliga tecken på att Stig inte själv har upplevt situationen på brottsplatsen. Det är olika varianter av ett händelseförlopp mellan olika förhör när han ser in mot Tunnelgatan, när han får information från Lisbeth med mera. Hur Stig utvecklar händelseförloppet, men undviker detaljer i vad för uppgifter han lämnar. Han säger att han är sjukvårdsutbildad, men inte hur han faktiskt gjorde på brottsplatsen, vilket är det normala. Här försöker Stig alltså stärka sin lögn med förklarande och motiverande information istället för att förklara hur han faktiskt gjorde. Tydligt tecken på att överdrivet motivera en uppdiktad historia. Stig vet såklart att de detaljer han säger kommer att kunna motsägas av övriga vittnen och undviker dessa. Så vi behöver nu reda ut några viktiga motivbilder när det gäller Stig. Varför ljuger vittnet Stig Engström om vad han gjort? Vi börjar med kärnfrågan direkt. Därför att Stig förstår, när han väl kommer tillbaka till mordplatsen, att han förväxlats med gärningsmannen och är den enda som kommer förstå det. Vittnet Stig råkade alltså komma ut före mordet och svänga in på Tunnelgatan för att, som han själv förklarar i sina utsagor, för att kontrollera klockan i Dekorima-ljuset, kort innan skotten föll. Han flydde för sitt liv upp på åsen. Vänder sig om och ser vittnet Lars Jeppsson stå vid barackerna. Sedan flyr han David Bagares gatan ner och ses av vittne Yvonne i minen. Vidare springer han Regeringsgatan söderut och tar trapporna ner till Kungsgatan och är den personen som stoppar poliskommissarien Gösta Söderström vid Norra Kungstornet. Efter det korta mötet med Gösta beger han sig tillbaka till mordplatsen och förstår att han blivit förväxlad med gärningsmannen och börjar dagen efter att ljuga för sitt liv.
Vi återkommer snart med vad som rimligen hänt Stig. Varför försöker vittnet Stig justera klockan framåt hela tiden i förhören? Som vi redan gått igenom. Eftersom vittnet Stig Engström inser att han istället behöver komma efter mordet, så tar han reda på utstämplingstiden, som är bland det första han gör. Han försöker sedan genomgående flytta fram denna tid genom förhör, egna utsagor och rättegångar. Varför hittar vittnet Stig på så många konstiga detaljer vid mordplatsen som inte stämmer? Därför att om nu Stig skall komma efter mordet och har förväxlats, så måste han få en historia att gå ihop. Handlingskraftige Stig måste springa från mordplatsen in mot gränden för att kunna bli förväxlad. I farten tar även Stig på sig ett annat vittnes uppgift, att det var han som talade om för poliskommissarien Gösta vart gärningsmannen tog vägen. Stig måste även följa poliserna av en anledning, så han ska lämna ett signalement. Vilket signalement ska han lämna om han kommit efter mordet, så det får han från Lisbeth. Om han nu är framme vid Olof och Lisbeth, måste han väl ändå göra något, så han hjälper till med livräddning, och så vidare. Flödet i de kreativa lögnerna är tydliga när man systematiskt analyserar vittnesmålen. Det blir väldigt tydligt i vittnesförhören hur han skapar ett scenario under resans gång. Tyvärr för Stig haltar det på flera punkter när han hört, läst, antagit vad som hänt, men misslyckas med att få ihop ett ordentligt och konsekvent händelseförlopp som inte har några som helst stärkande och validerande detaljer. Varför berättar han då inte sanningen om att han blivit förväxlad med gärningsmannen? Här kan många ha problem att förstå. Men det är mest baserat på att vi aldrig fått höra Stigs egentliga och verkliga utsaga. Det är här vi behöver tänka oss in i Stigs situation för att hitta ett mycket starkt motiv till hans handlande baserat på det verkliga händelseförloppet. Eftersom Stig stoppar poliskommissarien Gösta Söderström på Kungsgatan cirka 8 minuter efter skotten, så kan man rimligen tro att Stig letat poliser en stund innan. Efter det korta mötet med Gösta ser rimligen Stig även den piketen som åker på Sveavägen mot brottsplatsen, och rimligen kör ambulansen snart förbi honom på Kungsgatan, men utan blåljus. Den ambulansen, som officiellt bara skulle ha slumpmässigt åkt förbi mordplatsen. Det är vidare rimligt att anta att när Stig kommer tillbaka till mordplatsen, att han får reda på att det är Olof och Lisbeth Palme som drabbats. I detta läge lägger rimligen Stig ihop det med mötet vid reklampelaren vid Dekorima han passerade strax innan han svängde in på Tunnelgatan. Om Stig redan när han passerade mötet med paret Palme kände igen dessa, som enligt Anders Delsborn stod med ansiktena mot fasaden, kommer vi kanske aldrig få reda på. Men väl tillbaka på mordplatsen kan han rimligen funderat på varför inga livvakter eller någon annan gripit in. Men framförallt varför de fordon och resurser som finns på mordplatsen är samma som han själv sett bara en kort stund innan vara på väg dit. Samtidigt som han själv vet att han själv sprungit runt i flera kvarter och först nu är på plats 9 minuter senare. Här skulle nog de flesta fundera på vad som verkligen har hänt. Om Stig hann se poliserna springa in på Tunnelgatan är väl oklart, men Stig bör rimligen höra att andra vittnen sett gärningsmannen, eventuellt gärningsmännen, inklusive han själv, från andra vittnen och förstå att han skulle kunnat blivit förväxlad, eller i alla fall delaktig i dådet, eftersom han vet att han sprungit före gärningsmannen därifrån. Ni minns väl de flertalet vittnen från mordplatsen som sett 2 gärningsmän i mörka rockar. Det är rimligt att kanske inte göra så mycket i denna stund för att förstå hela situationen. Tidsmässigt bör snart vittnet Lars Jeppsson komma gående med en polis på Tunnelgatan mot mordplatsen. Samma Lars som Stig såg från åsen när han tittade tillbaka ner mot barackerna och utgick ifrån var gärningsmannen, och som även Stig då visste sett honom.
Då måste rimligen tankarna snurrat mycket på Stig om vad som verkligen har hänt. När väl vittnet Lars Jeppsson utan bevakning får stå vid Dekorima och vänta på att få lämna uppgifterna inne i piketen, måste rimligen Stig förstå att det här kommer bli svårt att förklara. Speciellt som många andra märkligheter om tiden pågått. Självklart kan Stig fått höra en massa annat som påverkat hans beslutsfattande, som att vittnet Leif Ljungqvist inte ens får kontakt med polisen när han ska larma. Det här kan förstås ses som spekulationer, men det finns otroligt mycket belägg i materialet för att förstå de olika delarna. Det är viktigt för att försöka förstå vittnet Stig och motiven till hans handlingar. Men vad vet vi egentligen om vad Stig upplevde vid mordplatsen? Med tanke på bortstädade vittnesförhör, borttrollning av tid, tidiga värderingar av osäkra vittnesmål, flytt av taxibilar, så har vi ingen aning om vad som sagts i alla rimligt livliga diskussioner vid mordplatsen som kan ha påverkat Stigs handlande. Det kan ha funnits helt andra vittnen närvarande, de som finns kan ha kommit hit efteråt. Här är det mycket lätt att döma, baserat på vad vi själva tror oss veta och fått presenterat för oss. Här kommer vi även tillbaka till teorin om det fundamentala attributionsfelet, som är viktig inom vittnespsykologisk kunskap. Vi försöker gå igenom några av dessa denna gång och få återkomma mer om det framöver. Vi behöver nämligen förstå Palmeutredningens motivbilder när det gäller Stig. I Stigs egna tidiga uppgifter uppger Stig att han hör vittnet Lars Jeppsson ge signalementet på honom själv. Varför det inte stämmer är för vittnet Lars blir förhörd i piketen, så det kan inte Stig hört. Därför håller inte heller Stigs historia om att polisen nekat honom att lämna ett förhör. Men att Stig ljuger och berättar denna utsaga och vad den innehåller tyder på flera viktiga detaljer. Stig säger med detta att det var vittnet Lars Jeppsson han syftar på, men han lyfter även med detaljer som vittne Lars inte ens har sett, vilket såklart avslöjar felaktiga detaljer i utsagorna. Det är alltså en efterkonstruktion baserat på egna gissningar och information från media. Att Stig själv uppger att han tittade på sin klocka i Dekorima-ljuset på väg till mordplatsen säger väldigt mycket vittnepsykologiskt. Det är nämligen så att när man avsiktligt ljuger, i Stigs fall, med en nödlögn, så försöker man ofta ta en egen upplevd händelse, men från en annan tidpunkt. Det är inte ovanligt att på en fråga från polisen, vad du gjorde den eftermiddagen, kan en skyldig berätta en helt självupplevd händelse på ett övertygande sätt, men den har egentligen hänt en dag innan eller en dag efter. Det är därför som polisen alltid verifierar en händelse med fakta i detaljerna. Skulle man bli påkommen kan man säga att man blandat ihop dagarna bara. I Stigs fall var det självupplevt, men något tidigare och några 100 meter längre fram. Det handlar alltså både om att det är en snabb minnesbild av en händelse att ta till, som man kan beskriva i detalj, med olika belägg, i detta fall av en svart urtavla på sin klocka. Samtidigt finns det en trovärdighet i uppgiften. Om nu Stig skulle ställas mot väggen, så är den uppgiften i alla fall sann. En typisk nödlögn. En annan mycket intressant detalj i lögnerna blir när Stig ljuger om att Lisbeth berättat vart gärningsmannen tagit vägen, alltså i en tal. Stig vet ju att han är den första av de två. Men när Stig i nästa lögn berättar vad Lisbeth skulle ha sagt till Stig. Förresten har de skjutit mig också. Alltså flertal. För det första är det något som Lisbeth aldrig sagt. Men det säger också något i lögnen om vad Stig visste. Det var bara gärningsmannen i den första lögnen som sprang Tunnelgatan in, men allt tyder på att Stig då visste att det var en person till som var inblandad. Eftersom Stig passerat 3 personer vid reklampelaren 10 till 15 sekunder innan
och även passerat gärningsmannen som väntade vid dekorima avfasningen, kan det vara därför Lisbeth får säga dem. Annars skulle väl Stig, enkelt sagt att Lisbeth sagt, han skjutit mig också och verkat mer trovärdig i det Lisbeth skulle ha sagt. Men framför allt finns det bra belägg för vad Stig faktiskt gjorde när han väl kom tillbaka till mordplatsen. Det finns nämligen ingen annan person på platsen och i utredningen som går att matcha med den man som vittnet, Jan Andersson, beskriver i förhör. Den man som kom fram till Skevavänen och berättade precis hur allt gått till. Allt stämmer med vittnet Stig Engström som person. Att vittnet Jan Andersson i ett senare förhör även plockar ut Stigs fotografi borde vara ett tydligt belägg för att det verkligen var Stig. Här behöver verkligen alla som pekar ut Stig, inklusive åklagare Petersson, förklara hur en bridspelande reklamgubbe från Täby skulle ha skjutit Sveriges statsminister som en impulshandling med ett vapen han hade liggande och hade på sig, och sedan återvänt till brottsplatsen 10 minuter senare och berätta för ett annat vittne vad som hänt. Det finns absolut ingen, verkligen ingen, trovärdig rimlighet i det. Det finns även en annan, avvikande, men relevant uppgift från vittnet Jan Andersson i samband med mannen som pratar så mycket. På frågan om mannen hade sett själva händelsen svarar Jan att han hade hört. Det tyder på att Stig aldrig tittade mot mordplatsen och gärningsmannen, vilket är det rimliga, utan bara hastade därifrån på Tunnelgatan. Vilket även skulle förklara att vittnet Lars blev Stigs gärningsman och inte den egentliga gärningsmannen. En annan intressant uppgift får vi från personer på Skandia som uppger att Stig uppgav att han varit borta vid Kungsgatan och letat hjälp i samband med att han var på mordplatsen. Av alla olika riktningar som Stig kunde ha valt att uppge att han gått och letat hjälp, från korsningen Sveavägen och Tunnelgatan, så var det alltså precis på den gatan där Gösta faktiskt blev stoppad. Varför skulle då Stig ha gått så långt ner på Kungsgatan som till Kungstornen? Det är klart han inte gjort. Det är en coverstory, om nu någon sett Stig komma därifrån. Det häftiga med Stigs lögner och vittnespsykologi är att det går att pussla ihop utvecklingen av hans utsagor baserat på vad som rapporteras i media och den informationen han själv rimligen har. Här kommer ett mycket bra exempel på det. En frågeställning som lyfts fram i olika forum. Frågeställningen rör varför Stig för familj och vänner uppgav att han sprang efter gärningsmannen, men efter presskonferensen den 1 mars 86, när Stig ringde in sitt första förhör, uppgav att han sprang efter poliserna. Här blir det tydligt att Stig självklart vet att han är en av de 2 männen i mörka rockar som flera vittnen sett på brottsplatsen. Allt enligt första sändningen på tv. Därför blir Stigs förklaring att han sprang efter gärningsmannen istället. Att han är den andra av de 2 som sprang från mordplatsen Tunnelgatan in. Sedan blir denna information den osäkra enligt tv-sändningen. När presskonferensen helt har suddat ut 2 män i vittnesuppgifter, då får Stig springa efter poliserna istället. Att Palmeutredningen väljer att bara uppge en gärningsman bör rimligen vara det som får Stig att helt fokusera på förväxling av honom med gärningsmannen och att han springer efter poliserna, för alla de som sett eller hört honom springa. Det är alltså i själva utsagorna och lögnerna, i kombination med mediauppgifter och andra personers utsagor, vi kan få reda på vad Stig rimligen visste, upplevde och vad som verkligen faktiskt har hänt. Det blir även intressant med den artikeln i Skydd och säkerhet som Stig själv ligger bakom och som det officiellt har körsbärsplockats vinklad information ifrån. Varför skulle Stig i en artikel han själv ligger bakom provocerande berätta hur han själv utfört mordet, att han pratat med paret Palme? Styrker Lisbeth att någon pratat med paret? Det är helt orimligt. Varför Stig vill lämna uppgifter så långt efter är för att han vill berätta något.
Tänk på att när Skydd och säkerhet-artikeln gjordes var en ensam gärningsman den officiella sanningen, som verkligen inte paret hade pratat med. Så när Stig lyfter fram alla de vittnen som sett ett möte och hur den mannen var placerad, blir detta intressant. Vittnen har sett en man samtala med paret Palme, stående med ryggen mot Dekorimas skyltfönster. Andra uppger att de sett en man lägga handen på Olof Palmes axel när paret Palme går nedåt gatan förbi Beckers. Sedan blir det såklart olika utsvävningar om motiv. Det Stig rimligen ville berätta var att det var ett möte med paret Palme och någon annan. Stig kan ju inte gärna säga att han själv sett det, utan hänvisar denna uppgift från andra vittnen. Självklart vill Stig i artikeln bekräfta sin egen historia, tala illa om alla de som inte ställt upp på hans lögner och ifrågasatt Stig genom åren, men det är Stigs gissningar om vad som hänt. Vi kan få ledtrådar till vad han vet och tror. Det var ju han själv som tog initiativet kring artikeln och verkligen hade förberett och planerat för den. Intressant blir även bilden i artikeln, där Stig själv står vid fönstret och säger att då smäller det. Baserat på andra vittnens uppgifter om den korta tiden mellan de två skotten kan bara denna uppgift inte stämma med Sveavägen. Det är då reklampelaren, som Stig helt orimligt skulle stått bakom, hans förklaring till varför han inte hörde första skottet. Typiska nödlögner påkomna efterhand. Så motivet för att inte åka dit, för att du mördat Sveriges statsminister, är mycket starkt. Väl tillbaka på mordplatsen förstår Stig att han blivit förväxlad med den riktiga gärningsmannen och börjar ljuga för sitt liv för att slippa åka dit. Poängen med alla dessa exempel är att det, i själva lögnen, man kan förstå motiven till dem. Om vi försöker redogöra kort för vad Stig faktiskt gjorde vid mordtillfället på en karta. Stig passerar alltså paret Palme vid reklampelaren utanför Dekorima, på väg till tunnelbanan. Stig är den personen, vittne Inge Morelius, ser passera 10-15 sekunder innan paret Palme går förbi Dekorima-mannen. Stig är den andra mannen i mörk rock, som vittnet Jan-Åke Svensson ser från sin bil och som blev ett dom när han uppgav de sprang ditåt för poliskommissarien Gösta Söderström. Stig är mannen vittnet Lars Jeppsson hör bakom barackerna springa med sina lågskor. Stig är den man som vittnet Yvonne ser på David Bagares gata. Genom den påhittade taxichaufförens andra uppgift om bron vid Regeringsgatan förstår vi att Palmeutredningen visste att Stig tog trapporna ner till Kungsgatan. Via Gösta Söderström får vi uppgiften om att en privatperson i 40-årsåldern stoppade polisbilen på Kungsgatan. Efter det är det samtalet med vittnet Jan Andersson som satt i Skevavänen. Innan Stig återvänder till arbetet och berättar vad han varit med om. En intressant detalj är att Stig måste ha passerat vittnet Anders Björkman på vägen. Enligt Stig skyndade han sig, men märkte inte Björkman detta. Nu letade Anders efter sina vänner som skulle vara på väg och kan såklart missat Stig, men det häftiga med minnet, och som ofta visar sig i kognitiva intervjuer, är att man kan helt plötsligt komma på någon minnesbild som finns i minnet, men som ingen kanske frågat om tidigare. Lyssna på klippet från hovrätten med vittnet Anders Björkman. Advokaten Liljeros. Ja, du sa någonting om att du har en svag aning om att du hade sett någon annan person gå förbi. Vad innebär detta? Ja, man registrerar inte allt som händer, utan men folk i rörelse, och det var folk som gick på Sveavägen. När du gör de här iakttagelserna, befinner du dig då, var befinner du, hur långt ifrån korsningen Tunnelgatan är du på ett ungefär? Jag är utanför banken, möjligtvis någon meter närmare Tunnelgatan. Ja, det är ett stycke därifrån i alla fall. Ja. Är det någon person som passerar dig, går framför dig? Utöver det här sällskapet som du talar om? Inte vad jag minns. Men det kan ha varit det.
Det kan ha varit en mord. Jag kan inte komma ihåg något. Och sen säger du att du ser 3 personer och du får ett intryck av att det är ett sällskap. Ja. Och på vilket avstånd är du själv ifrån dessa människor då? Ja. 10-8 meter eller något sånt. Mm. Detta skulle mycket väl kunna vara vittnet Stig Engström, som passerar vittnet Anders Björkman när han är på väg söderut på Sveavägen. När det gäller vittnet Stig och det mycket starka motivet till alla hans lögner att han blev förväxlad med gärningsmannen går det inte att bortse från den anmärkningsvärt felaktiga bild som sprids om honom. Speciellt inte när det kommer från en framträdande journalist som verkligen är insatt i just Stigs förehavanden men ändå väljer att förminska och förlöjliga detta starka motiv. Länken till poddavsnittet finns i beskrivningen. I det här avsnittet framställs det som att Stigs teori med förväxlingen är något han inte uppger från början. Det här är formuleringarna. Kan eventuellt sälja in idén om att han förväxlats med mördaren. Det är en idé som han utvecklar ganska sent. Det gör han egentligen i samband med att han framträder i Rapport. Då blir det en nyhet. Nyhetsrubriker och jag förväxlades med mördaren. Där har han hittat något som säljer. Som han rider på vid flera tillfällen, som artikeln i Skydd och säkerhet 1992. Jag undrar om han inte började gilla den här tanken om att han förväxlades med mördaren. Så låt oss faktamässigt titta närmare på de första förhören med vittnet Stig. Det absolut första förhöret med Stig 1 mars 86 klockan 12:20. Han tror att det signalement som har lämnats på en man i mörk rock kan gälla honom själv. Andra förhöret 10 mars 86 klockan 9:52. När Engström kommer tillbaka ner på Sveavägen står en person och beskriver klädseln på den förmodade gärningsmannen för en polisman. Engström hör att det är hans klädsel som beskrives. Engström hör hur hans keps och stålbågade glasögon, rock, omtalas. Tredje förhöret 11 mars 86 klockan 13:20. När E därefter kom tillbaka till platsen för händelsen stod en person och lämnade uppgifter till en polis. E väntade på sin tur att tala och hörde att uppgiftslämnaren lämnade signalementet på E som hade keps, mörk rock, stålbågade glasögon och handlovsväska. E talade härefter om detta för polismannen. Fjärde förhöret 25 april 86 9:00. Just då så har det kommit fram en person för att till den här unga polisen lämna ett vittnesmål på en flyende mördare som han precis strax innan har sett. Lite grann förvånad blir jag hur signalementet på som han lämnar stämmer överens med det jag själv har på mig. Jag tänker att, ja, det kan ju inte vara jag själv eftersom jag står 1 meter framför honom och han borde se hur jag ser ut, så jag tänker väl, det kan vara 2 personer med likvärdig utstyrsel. Behöver en uppgift vara tydligare och mer tillförlitlig när den finns med i alla förhör från det allra första? Det är alltså inget som Stig har sålt in eller som har växt fram. När det gäller det helt centrala i varför Stig ljuger så mycket, trots att han är oskyldig till mordet, och det beskrivs på detta sätt av en mer insatt person, kanske förståelsen för på vilket sätt och hur omfattande mörkläggningen är och som lyckats ända fram till nu. Men vad handlar allt om när det gäller motivbilder för Palmeutredningen? Varför gör inte Palmeutredningen något åt vittnet Stig under alla år? Varför får han inte vara med på rekonstruktionen? Varför konfronterar inte Palmeutredningen Stig med hans egna motstridiga versioner av händelseförlopp eller detaljer som inte kan stämma? Varför konfronterar inte Palmeutredningen Stig med alla andra vittnens uppgifter som är motstridiga mot det Stig uppger? Förklaringen är bland annat att Stig kunde avslöja det mesta om Palmeutredningens bortstädade möte vid reklampelaren. För det var såklart ett planerat kort avtalat möte mellan paret Palme och en man i blå täckjacka vid annonsspelaren strax före, en riktig gärningsman,
tog vid och sköt Olof Palme. I detta mycket väl planerade dåd. Stig, som passerade mötet, nyktert, alltså inte alkoholpåverkad, som vittnet Anders Björkman, som Palmeutredningen gärna ville benämna till riksfyllott för att förminska hans bidrag till utredningen. Vad tror ni hade hänt om Palmeutredningen hade pressat Stig? Då hade Stig kunnat redogöra för allt det som inte skulle komma fram. Tänk på att vittnet Stig är välutbildad, erfaren, vältalig, kreativ, övertygande, har både pondus och har kontakter med media. Han skulle lätt kunna avslöja mycket märkligheter i Palmeutredningens agerande denna kväll, speciellt tiderna. Att Stig hade en klocka och faktiskt tittade på den i samband med skotten hade nog varit den mest korrekta tiden att referera till. Ville Palmeutredningen det? En annan förklaring är att vittnet Stig kunde avslöja att Palmeutredningen jagat fel person upp på åsen. Vittnet Stig hade kunnat avslöja att Palmeutredningen hela tiden har hävdat att gärningsmannen tog trapporna upp på åsen och sedan försvann, trots att de tidigt visste att det var Stig som stökade till det och var den som flydde upp på åsen, och att de redan den 4 mars ersatt vittnet Stig på Kungsgatan med en påhittad taxichaufför. Med en utredning som redan under mordnatten instruerat poliser att inte berätta för andra poliser vad som hänt och vem som var skjuten, och att mycket som följer tyder på en mörkläggning, inser man snabbt att vittnet Stig Engström var perfekt för utredningen. Då det ledde sökandet efter en gärningsman i helt fel riktning. Fler förklaringar kommer framöver. Palmeutredningen hade alltså mycket starka skäl att inte ställa vittnet Stig Engström mot väggen eller ens misstänkliggöra honom, för då hade så många ohanterliga sanningar kommit fram i ljuset. Att de tidigt bestämde sig för att köpa Stigs förklaring är den påhittade taxichauffören belägg för. Det är rimligen därför som hans hjärna vill begrava Stig innan åklagarna sätter tänderna i honom. Då kommer Inka Engström också. Jag vet inte om han är avdiskad helt. Nej, det är han inte. Skolan håller fortfarande på med honom. Ja. Det kan ju vara bra att man kör honom i botten innan åklagaren slår klorna igen. Ja. Tänk själva vad som hänt om vittnet Stig blivit åtalad i en rättegång och fick informera sina advokater med information om mötet vid annonsspelaren, stoppet av poliskommissarien Gösta Söderström på Kungsgatan. Att hans språngmarsch runt flera kvarter i stan efter skotten verkligen gav stöd åt poliskommissarien Göstas verkliga tidsuppgift när han blev stoppad av Stig. I övrigt så är Skandiamannen ute och hytten även i kvällspressen som ni har sett idag kanske. Engström? Han är ute nu och talar om att vi har fel på vår tidangivelse. Nu har vi fått en sakkunnig. Det hade ju såklart inte fungerat för Palmeutredningen eller åklagarna. Advokaterna hade kunnat ställa de helt rätta frågorna till övriga vittnen om det bortstädade mötet, som av Palmeutredningen blivit tvättade. Så gissa varför åklagarna bara ställer en enda fråga till Stig i tingsrätten. En som knappt har relevans, förutom att Lisbeth Skall i Stigs lögner har varit behärskat chockad. De ville inte väcka den björn som sover, när han inte ens varit på platsen igen, förrän poliskommissarien Gösta Söderström redan var där. Jag har bara en fråga. Du har vid något tillfälle när du har hört av polisen sagt att du upplevde som att Lisbeth Palme var behärskat chockad. Jag uppfattade inte. Behärskat chockad. Jaha. Det är ett uttryckssätt som jag skulle vilja bibehålla idag. Så. Ja, då menar jag ungefär som så att hon var efter omständigheterna, om du förstår vad jag menar, och tillgänglig. Tack, jag har Så det var bättre att försöka sätta dit en Christer Pettersson som inte varit på platsen och inte kunde avslöja hur allt egentligen låg till. Men det kan inte varit lätt för Stig, en bridge-spelande reklamgubbe från Täby, att medveten sitta och inte berätta allt han faktiskt visste,
trots att han hade ett starkt motiv. Stig bör rimligen ha förstått att han hade kunnat suttit där Christer Pettersson satt. I efterhand kan man konstatera att Stig själv slapp bli syndabock under alla år, mot att han var tyst om avslöjande detaljer och ledde eftersökningarna i fel riktning. För hans egen del var detta nog rätt beslut som saker utvecklade sig. Men det kan inte varit lätt att leva med vetskapen om sanningen. Här kan det finnas förklaringar till att vittnet Stig senare i livet mådde sämre och eventuellt fick problem med alkohol och en negativ livssyn. Bara att medverka i rättegången mot Christer Pettersson, som han säkert förstod inte hade med saken att göra, kan ha påverkat honom negativt. Nu var han kallad av försvaret, så han kanske såg det som ett stöd för Christer Pettersson. Att bli kallad elefanten, bli misstrodd, och att han blev anklagad för att vilja imponera på vännerna, när han i allra högsta grad faktiskt var ofrivilligt inblandad i händelseförloppet och faktiskt var en hjälte som såg till att polisen var först på plats, måste även det ha påverkat honom. Att inte kunna berätta om vad han faktiskt gjort för en person som gärna ville vara hjälte, imponera och krydda sin tillvaro, måste rimligen ha påverkat Stig. Lyssnar man på Stigs vänner så är de helt övertygade om att han är oskyldig och tror samtidigt att han velat bidra med mer än vad han gjort. Det måste rimligen ha tärt på Stig bland vännerna. Men självklart handlar det om en man som kämpar för sitt liv för att inte åka dit för ett brott han inte begått. Med vetskapen om vad Stig faktiskt gjorde på mordkvällen så kan man fundera lite mer på vad uttrycket elefanten i porslinsbutiken egentligen säger. Det är precis som hans Holmér uttryckte. Att Stig redan från början stökade till det. Baserat på lögnerna Stig kom med var de tvungna att anpassa vittnesmål. Tillverka en taxichaufför för att täcka upp för Stig. Be Lisbeth inte säga att Stig ljuger. Med mera. Så elefanten i porslinsbutiken syftar rimligen mycket mer till att, när elefanten rör sig och välter omkull nya porslinssaker, så får Palmeutredningen anpassa materialet och omständigheter och städa upp efter Stig. Självklart hade man kontroll på Stig och vem han pratade med. Att personer fortfarande bevakade Stig och var intresserad av vad han berättade för undersökande journalister blir kanske tydligt när man läser dokumentet från utredningen, när journalisten Olle Minell besökt Stig. Då blir det genast intressant för någon vad de har pratat om. Men det var därför man lät Stig vara, ända till hans död, då någon kom på att nu kan han inte längre berätta det riktiga händelseförloppet. Nu kan han få ta skulden, som den sista utpekade syndabocken, av många i denna tragiska historia. En kort detalj med några viktiga följdfrågor att ta med sig vidare i utredningen gäller presskonferensen 2020. Med bakgrunden ni nu förstår kring Stig Engström är det anmärkningsvärt precis vilka vittnen som åklagare Christer Pettersson väljer ut av alla de som varit runt mordplatsen och biografen Grand. Vi lyssnar. Låt dessa frågor sjunka in. Varför väljer åklagaren ut bara dessa 2 vittnen? Varför inga runt mordplatsen? Varför väljer han inte vittnen från Grand? Mårten Palme? Någon av alla andra som fanns med i boken han för övrigt högläser ur. Det finns några vittnen som enligt min uppfattning har utkristalliserats som väldigt viktiga i den här utredningen och kanske inte har fått den uppmärksamhet som deras uppgifter förtjänar. Dels gäller det en person som heter Lars Jeppsson som befann sig inne på Tunnelgatan i korsningen Tunnelgatan-Luntmakargatan. Jag kommer att närmare gå igenom hans uppgifter sen, men han lämnar tyvärr ett ganska vagt signalement på den person som han ser springa förbi på Tunnelgatan. En sak var Jeppsson dock säker på, det var att den flyende mannen hade en keps på huvudet. Ett annat vittne som är synnerligen intressant är ju då Yvonne Nieminen. Hon befann sig uppe på David Bagares gata på Brunkebergsåsen.
Och hon pratar ju också om en person som hon möter som är iklädd en mörk längre rock och att han har en mindre väska med sig. Och jag återkommer till Nieminens uppgifter eftersom de är centrala. Vad som sagts i Palmerummet tidigare vet ni säkert redan. Jag kommer inte ifrån att det är Engström som springer där uppe. Det är Engström som springer i trapporna, det är Engström som springer där uppe. Vi avslutar denna del med en, i efterhand, otrolig märklig händelse i samband med rättegången mot Christer Pettersson. Ett bra exempel på vad Stigs lögner från mordplatsen ledde till. Det handlar verkligen om ödets ironi när det gäller Palmemordet. Det är när den hederlige poliskommissarien Gösta Söderströms heder blir ifrågasatt av åklagarna på omvägar och kontaktar försvaret. Kommer så att du ger till känna först igår kväll? Jo, det ska jag också tala om jag får ta fram ett papir här. Jag kräver inte så detaljerat svar. Men nej, jag vill inte det. Jag har hela tiden förväntat mig faktiskt att bli hörd här. Dels av tingsrätten och dels av hovrätten. Men varken försvaret eller åklagarna har kallat mig. Men när jag var nere i Skåne i samband med en förberedelse till en rättegång, skadestånd mot tidningen Kvällsposten, då passerade jag bekanta i Trelleborg och läste Trelleborgs Allehanda. Nu kommer det här. Och det här är min orsak för att jag är här. Att fru Palme skulle ha varit så chockad efter skotten att hennes iakttagelseförmåga försämrats stämmer inte, menade Helin. Det motsägs av ett vittne från mordplatsen som talade med Lisbeth Palme och fick en beskrivning av mördaren. Detta har inte lämnat mig någon ro. För det här måste föreligga något tokeri. Och därför ringde jag upp advokat Liljeros igår och pratade med honom och berättade om det här. Bland annat mina misstankar om vilket vittne det är som har sagt det här. För det lär vara en så kallad elefant som har agerat. Enligt Holmérs terminologi. Vad heter det? Holmér kallade honom för elefanten. Jaha. Sannolikt är det vittnet, men det var mina misstankar. Och därför ringde jag Liljeros i första hand för att lämna mina synpunkter så att han hade dem vid sin plädering. Och då säger Liljeros att han vill höra mig som vittne och nu sitter jag här. Så den personen som faktiskt stoppade poliskommissarie Gösta Söderström är samma person som ljög att han fick ett signalement från Lisbeth, när Gösta själv gjorde allt för att lyckas med samma sak. Hela denna händelse kanske bäst beskriver just Gösta och Stig som personer som allra tydligast.